En svår kamp väntar i Beograd, Vad ser du mest fram till? Ja, men, uh, jag ser fram till en uh, spännande kamp. Hur uh, det ska avgöras, om vi kan komma i playoff. Uh, yeah, det blir nog en god kamp och god stämning att spela här. Jag tror alla fotbollsspelare älskar såna här matcher och det är det vi vill, vi vill spela för, så jag tror det kommer bli bra. Vad ska ni i förbereda, ja, på, på den här publiken? Nej, men det är väl äh, att vi måste vara förberedda. Äh, vi vet vad som väntar och det gäller att vara med från början. Något äh, en häxkille, heter på danska, eller vad det heter på svenska. Hur ska ni klara det? Man måste äh, vara cool, äh, inte äh, bli alltför upphetsad av stämningen, och hålla äh, i bollen och ja. bara tänka det taktiska vad vi ska göra i kampen, så, så ska det nog gå. Vad blir den största utmaningen? Uh, ja, uh, I starten av kampen, när det kommer med uh, deras uh, fans och offensiv. Så om vi kan hålla ett gott resultat i, i pausen så ska vi nog få våra chanser offensivt uh, ju längre kampen uh, fortskrider. Du har prövat en del gånger förr, men det är trots allt många nya på holdet i den här nya säsongen. Uh, är ni klara till utmaningen som väntar imorgon? Det kommer vara högre tempo och högre kvalitet på hållet vi spelar mot imorgon Många kamper i den danska ligan. Så det kommer, det kommer gå hårdare imorgon än vad, vad vi är till vid i dagligdagen. Nej, men Jag tror vi har visat i tidigare matcher att det har funkat bra. De nya spelarna är på väg in så det är bara att fortsätta med det. Det blir avgörande tror jag. Att vi har en solid defensiv och vi kan motstå deras press. Och så tror jag vi kommer få goda chanser i kontraspel. Det angriper med verkligen många spelare, så om vi kan försvara gott och ha kvalitet när vi själv har bollen så tror jag vi kan eh, skåra en eller två kasser. Vad ser du mest fram emot? Jag vill bara att matchen ska spelas.